Börja med att fästa tråden uppe vid krokögat. Så linda hela vägen ner. Så att ni är i höjd med krokspetsen precis i böjen av kroken. Som vanligt, ta lite lim över tråden så. Då säkrar man upp det ordentligt. Mallard eller til fäster in här. Lindar hela vägen ner. Klipper av. Sådär. Så sedan naturgrå räv. Silver grey färgen. Den här får gärna vara lite ojämn. Så här behöver man inte göra för mycket, så mycket förarbete. Utan det ska vara ganska ojämna toppar på den. Binder in den. Kan göra den lite tunnare. Linda ner. Linda framåt. Bredda ut den lite sådär. Så sedan STF-dubbing. Spinner in det. Sådär. Så tar vi lite hot orange spektra-dubbing. Ska bli en liten huggpunkt här. Spinner in det. Ta sedan era räkögon. De finns att köpa. Eller så gör man dem själv av grov nylon. Jag brukar göra dem själv. Man bränner och så målar med svart spritpenna. Fäster in den längs med kroken så här. På varsin sida. Här brukar jag böja bak dem. Eller här framme, egentligen framåt. Så linda lite bakom så här. Sen linda fast. Det är för att få lite mer spridning på ögonen sen. Ta sedan lite dubbing till. Spinner in det. Så där ungefär. Tar vi sedan vår dubbingvinge. Ni som undrar hur man gör de här kan kolla på de tidigare bindklippen. Lindar hela vägen fram. Sådär. Sedan tar jag med den här dubbingen. Spinner den kant i kant där. Sen spinner jag ner allting. Nu ser ni, det jag gjorde här var att jag band hela vägen ner för att slippa binda in två vingar. Vick bak den. Och så är det färdigbundet. Ska vi borsta upp här lite. Lim på tråden. Klipp av. Ta sedan en borste. Borsta fram material lite sådär. Bredda ut det. Sådär. Sådan så behöver det inte vara när man binder en räkimitation. Väldigt effektiv. Enkel fluga. Sådan en bra ljusgenomsläpp. Det tycker jag är väldigt viktigt. Man kan göra den fylligare genom att göra 2-3 vingar. Jag tycker det här är lagom. Det var veckans slugare.